Hej och välkommen till den här genomgången. Det är 2013, våren, provpass 2, nog. Jag som gör detta kallar mig för Aristofanes. Jag gillar att göra nog. Uppgift 23. Vid en förskoleavdelning för barn i åldrarna 1-3 år finns 12 barn. Vilken är medelåldern bland flickorna på avdelningen? Jag har nu täckt över info 2 med min blyertspenna. Medelåldern på barn som går på avdelningen är 2 år. Men de frågade ju om medelåldern på flickor och flickor nämns inte på något sätt här. Så ettan kan inte svara på vår fråga. En nolla framför ettan. Jag har flyttat min överteckning till info 1. Tvåan lyder, 2/3 av barnen på avdelningen är flickor. Här nämns ju inga åldrar alls. Det går inte att svara på frågan med info 2. En nolla framför tvåan. Då kommer frågan. Kan vi kombinera 1 och 2 och svara på frågan? Nej. Vi vet medelåldern på alla barnen över ettan. Och vi vet att 2/3 av barnen är flickor. Men vi vet ingenting om pojkarnas medelålder och ingenting om flickorna står separat heller. Så det går inte att svara på den här frågan med ettan och tvåan ens tillsammans. Så rätt svar det är ej genom de båda påståendena. Uppgift 24. Vi har 3 personer, Arvid, Benjamin och Klara, ABC, som startar från en startplats. Jag tänker mig en löparbana på en idrottsanläggning. Den är 400 meter lång. Hur lång tid tar det innan de passerar samtidigt startplatsen för första gången? Ett lyder, Klara går dubbelt så fort som Arvid och medelvärdet av Arvids och Klaras hastighet är lika med Benjamins hastighet. Ja, men här nämns ju ingenting om tider. De här är kanske som sniglar som behöver ett år för att gå runt den här banan. Eller de är som blixtar som går med ljusets hastighet. Nej, det går inte att svara på den här frågan med informationen i info 1. En nolla framför den. Nu info 1 övertäckt. Arvids hastighet är 2 km i timmen, Benjamins 3 och Klaras 4. Och nu ska jag resonera på ett sätt som kanske verkar slarvigt, tycker någon. Vi vet när de startar. Det är samtidigt. Och det frågas efter hur lång tid som går innan de återigen möts vid startplatsen. Då måste det gå att räkna ut när de möts. Och jag tycker att vi har här all information som man kan tänkas behöva. Alla 3s hastigheter när de startar och hur lång banan är. Alltså är det beräkningsbart och därmed kan vi svara på frågan med informationen i tvåan. Det blev lite konstigt här med en stor blå prick också. Rätt svar, det är B. Vi kan räkna ut det med tvåan men ej med ettan. Uppgift 25. På en cykelparkering finns det enbart herrcyklar, damcyklar och barncyklar. Hur många barncyklar finns det på parkeringen? Jag ska räkna ut det. Jag ska sätta upp en tabell. Jag skriver här T för totalt hur många cyklar som finns på parkeringen. Hur många herrcyklar som finns. Hur många damcyklar som finns. Och hur många barncyklar som finns. Vi vet hur många cyklar som finns på parkeringen. Jag sätter ett plus för att du vet det. Jag skriver inte in att jag vet hur många de är. Jag vet hur många damcyklar det finns. Jag vet i princip hur många herrcyklar det finns. Det är 4/7 av det totala antalet. Om jag då vet att antalet barncyklar här tillsammans med herr- och damcyklar blir totalen, då måste jag kunna räkna ut hur många barncyklar som finns. Jag sätter ett stort kryss för att jag kan räkna ut det. Och ett plus framför ettan. Jag täcker över info 1. Det finns 48 damcyklar och 120 herrcyklar. 20% total, det totala antalet cyklar på parkeringen är barncyklar. Jag
fortsätter min tabell här då för info 2. Jag vet hur många damcyklar som finns. Jag vet hur många herrcyklar som finns. Och de står då för 80% av antalet cyklar. Då vet jag hur många cyklar som finns totalt. Och då måste jag kunna räkna ut hur många cyklar som är barncyklar. Så, också ett plus framför tvåan här. Jag kan svara på frågan med både information 1 och 2 var för sig. Rätt svar är D som David. Isabella, Anna, Katja, Olga och Fatima bor i samma tvåvåningshus. Olga bor inte på samma våning som Katja och Fatima. Isabella bor på den övre våningen. På vilken våning bor respektive kvinna? Och det här var ju en uppgift. Jag tittade på info 1. Det bor minst två kvinnor på varje våning. Det betyder att det bor två kvinnor på en våning och tre på en. De är ju fem stycken. Kan ettan då verkligen räcka för att tala om var alla bor? Jag vet att Isabella bor på den övre våningen. Jag ritar ett i här överst. Jag bara chansar på att Olga bor på samma våning. Det är möjligt att hon gör det. I så fall så bor Katja och Fatima på undervåningen. Det är möjligt att de bor på det här sättet. Jag har ingen information som motsäger det. Var bor i så fall Anna? Ja, hon kan bo på undervåningen eller på övervåningen. Jag skriver A här. Här är då visat på två olika lösningar som båda stämmer med förutsättningarna och med info 1. Därför är info 1 inte tillräckligt för att tala om på vilken våning varje kvinna bor. En nolla framför ettan. Jag har nu täckt över info 1. Jag har också bytt färg på pennan för att det inte ska bli fullt så kluddigt. Och vad vet jag nu? Jo, Isabella bor på översta våningen. Jag markerar det här. Ur info 2. Anna bor på en annan våning än Isabella och Katja. Anna bor då på bottenvåningen. Och Katja bor på övervåningen. Då har vi klart av den informationen. Olga här bor inte på samma våning som Katja. Och Fatima, eller kanske Fatima. Olga bor alltså här nere då, eftersom Katja bor där uppe. Och Fatima bor i så fall på övervåningen. Nu har jag med info 2 och ingressen fått ihop hur alla bor. Så jag kan då svara på frågan var alla bor med informationen i tvåan. Så rätt svar, det är B. I 2 men ej i 1. Uppgift 27. En spelkula kastas slumpmässigt och landar på ett cirkulärt plant bord. På bordet finns en triangelformad duk vars hörn tangerar bordets kanter. Vad är sannolikheten att spelkulan landar utanför duken? Hela den här ingressen ställer egentligen frågan. Vi har ett runt bord. Det ligger en duk på bordet. Hur stor del av bordets yta upptas av duken? Jag ser på info 1. Bordets radie är 20 cm och dukens area är 400 kvadratcentimeter. Om vi vet bordets radie, då vet vi också bordets area. Och då vet vi förhållandet mellan bordet och dukens area. Och då kan vi svara på frågan. Så vi kan svara med informationen i 1. Info 2. Dukens hypotenusa har samma längd som bordets diameter. Får man rita lite här då. Det här föreställer ett runt bord. Det har en mittpunkt. Och bordets diameter, ja det går ju rakt igenom mittpunkten så där. Och det utgör då en av de tre sidorna på duken. Då kan jag tänka mig att duken ser ut ungefär så här.
Eller den kan se ut så här. Och då är ju arean av den så här, gröna duken större än arean av den röda. Men ni ser att jag kan ju göra duken så att den blir väldigt, väldigt liten. Eftersom arean av duken inte är bestämd så vet jag ju inte hur stor del av bordet som täcks av duken. Och därmed kan jag inte svara på frågan. Så det blir en nolla framför info 2. Jag kan alltså svara på den ställda frågan med info 1 men ej med 2. Rätt svar är A. Uppgift 28. En vinterlördag åker Gunilla skridskor på en frusen sjö. Hur tjock är isen på sjön den lördagen? Info 1. Isen är 25% tjockare den lördagen än den var en vecka tidigare. Det här kan inte räcka till att svara på frågan. Vi har ingen ledtråd till hur tjock isen egentligen är, bara att den har blivit tjockare. Ett annat enkelt sätt att se på det här som ju alltid fungerar, det är att säga att tjocklek mäts i centimeter sig. Då måste det finnas någon uppgift någonstans som anger hur många centimeter som vi talar om. Men det finns inget längdmått angivet i informationen här, så därför är det nolla på ettan. Info 1 är övertäckt. Under vintern blir isen en centimeter tjockare varje vecka. Ja, nu har vi i alla fall ett längdmått angivet. Men vi vet ju inte från vilken nivå som den börjar bli tjockare. Så vi kan inte svara på frågan med hjälp av tvåan heller. Då är frågan om vi kan kombinera ettan och tvåan till att svara. Ja, isen blev en centimeter tjockare på den här veckan och det motsvarar 25%. Då vet vi faktiskt hur tjock isen var. Den var 4 centimeter för övrigt. Eftersom vi då har de uppgifter som behövs för att räkna ut hur tjock isen är så kan vi svara på frågan med 1 och 2 kombinerat. Så rätt svar här det är C, 1 tillsammans med 2. Tack för att du har tittat så här långt. Jag tycker nog själv att uppgifterna här var av medelkaraktär. Den intressantaste tycker jag var de här tre personerna som var på en löparbana. Där det gick att ge ett svar utan att alls sätta upp någon formel och försöka räkna någonting. Tack igen för att du tittade och lycka till på högskoleprovet. Hej då!